Täby City ligger i Täby kommun, cirka 1,5 mil norr om Stockholm. I Täby centrum hittar du allt du behöver. Här finns en enorm mängd butiker och rejält med service. Täby City upplevs som ett lugnare och tryggare centrum. Nöjesutbudet är stort, men tempot är något lägre än i storstan. I fronten av området, i korsningen Stora Marknadsvägen, Attundavägen, bygger Småa Colorfront, 63 lägenheter i varierande storlek. Här hittar du allt från den ultimat planerade enrummaren med kök till en rymlig femrummare med mingelvänliga planlösningar. Eller varför inte satsa på en etagelägenhet högst upp i huset? Här finns också terrasser som är vända åt ett eller två håll. Den vita fasaden ger ett stilrent intryck som tillsammans med den färgsatta belysningen i trappuppgångarna är tänkt att ge en känsla av storstad. Husets hörnläge ger fria utblickar över omgivningen och balkongerna är vända mot växtligheten på innergården som är planerad att fungera som en grön oas med platser för lek och avkoppling eller grillning. Täby är en grön kommun och det kommer även att synas i Täby City med de gröna gårdarna. På taket finns en gemensam relaxavdelning med bastu och tillhörande terrass. Denna gemensamma plats ger också möjligheter till grillkvällar på taket och umgänge. I huset finns även en gästlägenhet eller lokal för kalas och vi är säkra på att det är en uppskattad kvalitet. Om vi tittar inne i huset så har lägenheterna öppna planlösningar med genomtänkta detaljer. Kökets inredning kommer från Vedum och vitvarorna från Electrolux. Planlösningen i köket är modern och funktionell med rymliga arbetsytor. Vitvarorna är integrerade ut mot vardagsrummet och det nedsänkta taket med spotlights länkar samman köksbänken och köksön och bildar ett rum i rummet. Många av lägenheterna har också en fransk balkong i anslutning till de sociala ytorna. Badrummen är ljusa och levereras med dusch som standard. Och alla badrum utrustas med en kombinerad tvättmaskin och torktumlare. Dessutom finns i huset en stor gemensam tvättstuga. Med bil är det lätt att ta sig till E4 söderut och till Arlanda och Uppsala norrut. Och in till centrala Stockholm tar det cirka 15 minuter. Vill du åka kommunalt kan du välja Roslagsbanan som snabbt tar dig in till Stockholm Östra där du sen kan åka vidare med tunnelbanan. I Täby kan du leva det bekväma stadslivet samtidigt som du har naturen på nära håll. Här finns golfbanor och småbåtshamnar eller strövområden med motionsspår och badplatser. Välkommen till våra visningar där vi kan presentera ett bekvämt boende med stunden i fokus.